Hej! Välkomna! Jag ska försöka spela in den här förbannade videon nu. Jag har försökt hela förmiddagen, men det är folk som flyttar och det är folk som ringer på och det är folk som stör och haliballar och nu kör vi. Idag ska vi testa massor utav nytt smink ifrån Makeup Mecca. De har släppt typ som en liten sommarkollektion och jag har beställt den och köpt hem den. Det första som vi ska testa idag är The Brow Glue och den här har jag pratat om nu 17 gånger. Men inte ännu fått chansen att testa. Den är identisk med NYX The Brow Glue. Den är gjord i samma land. Komponenten ser exakt likadan ut. Lika lång hållbarhet. Lika mycket produkt etc. Och det måste vara samma produkt. Jag har använt NYX The Brow Glue sjukt mycket. Absolut älskar. Jag tycker det är skitbra. Så jag hoppas att den här från Makeup Mecca är minst lika bra. Den ser identisk ut alltså. Vilket skämt. Jag lägger på den här nu och... om någon stör mig en gång till, då kommer ett huvud rulla. Hör ni det? Okej, den här applicerar. Det här är samma. Jag tar gift på det. Det här är ex. Alltså jag har använt NYX Brow Glue så många dagar. Alltså ni förstår inte, jag älskar det. Jag tycker det är ett jättebra produkt. Det här är identiskt alltså. Det är ett skämt. Skojar eller? Nu tar jag en sån här liten. Den här är till... Iconic Londons brow soap egentligen, men jag tycker jättemycket om den. Det här är identiskt, alltså den är identisk och jag betalade som sagt 30 spänn för på den här på Makeup Meccas hemsida. I ain't never buying NYX again. För den här, jag tror, jag vet inte riktigt vad ordinariepriset är på den här, men eftersom jag köpte den för 30, kan inte vara så mycket dyrare tänker jag. Än lanseringspriset, de har väl kampanjer också ganska ofta, man får väl stocka upp då, men jag älskar den här typen av bryngelé i alla fall. Galet bra hörni. Alltså det får verkligen brynen att sitta hela dagen. Och man kan också, man behöver inte trycka upp dem så här på det här sättet som jag gillar, utan man kan också bara använda det som en vanlig bryngelé. Eller vad man ska säga, som en traditionell bryngelé. Sitter bara så himla bra. Det här är identiskt, alltså, jag ska inte, det här är samma produkt, det tar jag gift på. Det betyder inte att jag inte rekommenderar NYX, jag menar, jag vet inte riktigt, jag måste nästan googla vad priset är, men NYX är ju, kostar 129 kanske, eller någonting sånt, jag tror inte att det är mycket dyrare än så, för övrigt mitt fina skal, oj oj oj. Hur ska vi se här, Brow Glue ifrån Makeup Mecca. Brow Glue, 119, så att den är ju bara lite billigare, okej då. Men det är ju så ofta Makeup Mecca och kampanjer, så det kan ju vara värt att titta på, men gud vad galet. Gaulet, gaulet, gaulet. I really like it. Så jag behöver lite säga något mer, jag absolut älskar Brow Glue, den är identisk med NYX. Den får hamna direkt här i min sån här lilla korg här framme, som jag använder jämt. Vi ska göra ögonskuggan sist, eller näst sist, nu är det först. Och det här är en palett som är deras, från deras senaste släpp liksom. Och jag har inte öppnat den än som ni ser. Here is the plastic, I will throw it away. Ooh, it is gorgeous. Den är verkligen super fin. Den heter alltså Heated Shadows Palette, Sunset Heated Shadow Palette. Gud vilket härligt, värdelöst humör jag blev på. Jag kom till brynen och sen fortsatte igen. Smälla i dun och allting, vet jag blir så trött, jag hatar att bo i lägenhet alltså. Hatar att bo i lyad lägenhet. Men nu ska vi hoppa in i den här, jag ska släppa det dåliga humöret hörni, fan. Jag har redan primat mina ögonlock med min vanliga ögonskuggsbas P. Louise. Och nu har jag tagit en platt men fluffig pensel, just den här är ifrån MAC, det är deras 217S. Och jag börjar på den mörka varianten. Här ute. Jag börjar med att packa den i ytterkant, åh jädrans, holy pigment. Jättefin, neutral, brun, mörk. Åh, den är jättefin. Slår upp ganska mycket färg i paletten. Jag tycker inte att det är ett jättestort problem om jag ska vara ärlig. Det är bara viktigt att veta om det så att man inte blir besviken. Generellt så har jag testat ganska många paletter från Makeup Mecca sen tidigare. Och jag tycker generellt att de har haft väldigt, väldigt fina skuggor. Så jag har höga förväntningar. De här ser också väldigt bra ut. Jag drar dem lite fram och tillbaka. Mjukar upp den här kanten direkt. Stor fluffig pensel och sen går jag, nu ska vi se här, direkt på nästa bruna här bredvid och fluffar upp till lite grann så att vi får en mjukare, så jag tar bara lite färg direkt på den fluffiga och börjar mjuka upp liksom kanten upp till. Jag ska få plats med ytterligare en längst upp så jag fokuserar mest på kanten och jag lägger penseln nästan uppe på den bruna om ni förstår.
Jag tänker att vi gör en lite mer sotad look idag. Jag känner att det speglar mitt humör och vädret. I inspelande stund så är det pissregn ute. So excited. Vilken dag hörni. De här bländar superfint. Den här paletten är inte jättebillig, men som sagt, Makeup Mecca har ju en tendens att ha kampanjer hela tiden. Så köp aldrig någonting till fullpris typ. Alltså det har alltid en kampanj runt hörnet. Varje dag typ. Och det är väldigt roligt tycker jag. Det gör ju också att man kan få sjukt mycket roligt och bra smink för en väldigt, väldigt billig prislapp. Och har ni frågor om andra Makeup Mecca-produkter så har ni möjligheten att titta på fler videor här på min kanal. Jag har minst 2 fulla testar Makeup Mecca smink på kanalen. Sen är frågan om jag ska avsluta längst upp med den här som heter Golden Hour. Alltså den matta pratar vi den här nu då. Eller den här med rosa. Jag har ju rosa på mig idag i och för sig. Så jag tror kanske att jag tar den mer rosa tonade. Men du kan ju lätt göra en varm sotning, alltså om du vill ha ett orange tonad. Om du fortsätter här. Jag tar en helt ren fluffig pensel och lägger bara längst upp. Det här blir bara som en avslutande ton hela vägen. Och den här drar jag faktiskt hela vägen här utifrån. Hela vägen in. Jag ska ju lägga skimmer här inne där vi inte har lagt någon skugga än. Men jag mjukar upp kanterna hela vägen så att det finns en skugga att jobba med. Och oroa er inte att den är lite ful här. Där har jag liksom inte lagt skimmerna än. Och there will be a lot of shimmers. That is the best. Älskar skimrigt. Men viktigast är hela tiden man är lätt på handen liksom. Det här passar ju perfekt till toppen som jag har på mig. Den här är väldigt, väldigt pigmenterad för att vara en så här ljus färg. Superrolig och mysig att jobba med. Oh, this is going really good. Okej, nu ska vi ge på oss lite skimmer. Då kommer jag att använda de, vad ska man säga, matchande. Jag kommer alltså använda det här skimret längst ut. Sen hoppar jag till det och sen hoppar jag till den. Kanske att jag duttar i lite av den här allra ljusaste sen. Men 1, 2 och 3. Det blir alltså korrelerande med det jag har använt. Och den platta penseln här som jag använder nu är ifrån Morphe. Oj, den här ser jättefin ut. Den här lägger jag uppe på den mörka. Oh, jag älskar när en matt och en skimrig verkligen matchar så här. Men det är tanken. Alltså den här har precis samma ton som den mörkaste bruna. Förutom då att den är skimrig liksom. Och då givetvis har lite mer färger i sig. För en skimmer behöver ju ha flera liksom färger för att få en god dimension i sig. Det är ju så ett skimmer funkar liksom. Den här lägger jag då på kanten och ser till att den mjukar upp till båda hållen. Jättefin. Superpigmenterad. Superskimrig. Åh, jag hoppas alla är så här fina. En sån här borde ni alla äga. De flesta sidorna har den. Lyko, Sephora etc. Det här är som ett litet donuthjul så man kan bara slå av ögonskugga. Den blir liksom inte ren men pigmentet försvinner så att du kan använda next color. Åh, ja. Lika fin den här, lite mer rödbruna. Ja, det blir perfekt till den här lite rosigare varianten då. Jag kommer blända dem precis i slutet upp till. Så det fokuserar jag inte på, jag fokuserar på att blända dem emellan färgerna. Här liksom på locket. Och så fokuserar vi på upp till efteråt. Den här peach champagne, lax, whatever det nu är, den kommer få bli den avslutande. Jag skippar den. Gud vad fin. Den är väldigt orange dock på ögat. Den matta var väldigt rosa och den här blev väldigt orange. Alltså det blir fint men det var inte riktigt samma färg. Synd, jag hade gärna velat behålla det laxrosa med kvällig. Jag går in med den fluffiga sen bara och mjukar upp kanterna. Och jag börjar då från det ljusaste hållet så att jag inte får in det mörka för mycket. Det här blev så bra. Jag tror att ni kommer se det ännu bättre sen när jag lägger på fransar och det. Jag har inga mer ögonprodukter ifrån Makeup Mecca. Men paletten är jättefin. Superfin kvalitet. Jag gillar både de matta och de skimriga hittills. Verkligen superfina. Det är ganska mycket fallout. Då har jag inte varit försiktig för att jag har inte gjort någon bas än. Jag kommer bara släppa bort dem. Innan vi lägger basen. Så, nu har jag tagit på mig lösögonfransar. Och känner mig som en...
Ja, jag känner mig som mig själv igen. Älskade paletten, jag tycker att den är jättefin. Och ju mer jag tittar på den så desto finare tycker jag att den är. Så den får ett stort tumme upp ifrån mig. Eller två stycken till och med. Jag har ingen ny foundation och ingen ny concealer. För jag har testat alla ifrån Makeup Mecca och de har inte släppt några nya. Men jag tänkte att jag skulle prata om den när jag applicerar dem lite grann, lite snabbt i alla fall. Först har de ju Soft Dewy Hydrating Foundation som är en av mina favoritprodukter ifrån Makeup Mecca. Det är en jättelätt och rinnig foundation som sitter jättefint på huden. Absolutely fantastic, 10 av 10. Den är verkligen superbra. Jag har den i två färger, chai latte och kaffe. Au, ja, jag kan inte säga det. Lätt, light, whatever. Och jag brukar använda den ljusaste just nu. Så det är den jag tänker använda, chai latte. Och sedan, och den applicerar jag bara med en vanlig beauty blender. Och sedan har jag deras Hydra Shape Concealer som också är sjukt bra. Och den är väldigt, väldigt rinnig, väldigt, väldigt trevlig. Och den har jag i färgen Fair. Så innan vi applicerar några av de andra produkterna så applicerar jag då som ni ser i bild de här produkterna. Och de är jättefina på min torra hudtyp och de sitter jättefint under hela dagen. Alltså man får ju en fantastisk glöd i huden och det är som sagt ganska lätttäckande produkter. Så det är inte världens här super full coverage som jag vanligtvis gillar. Men vill jag ha en lättare täckande produkt, då är det väldigt ofta jag drar mig till de här. De är jättefina verkligen. Nu är det höjdpunkten på den här videon tycker jag. Och det är den här krämbronsen. I am obsessed with it, I am so excited. Alltså den ser så fin ut. Den här finns tyvärr bara i en färg. Inte så inkluderande, inte så coolt. Men jag tror att den kommer matcha mig. Så let's try it. Förpackningen är så himla fin. Den kanske fanns i två färger förresten nu när jag tänker efter. Men det är i alla fall dess cream bronzer. Och jag vet inte riktigt vad jag ska applicera den med. Jag tror att jag tar en snedskuren pensel. Just den här är från Makeup Store först. Ooh. Ooh, den är väldigt varm. Jag kommer liksom gå över det här sen med... Ooh. Med... vad heter det? Gud, det är... Du vet, den där irritationen växer i mig som jag hade i början av videon. Men det här i alla fall, jag kommer gå över med svampen sen givetvis. Men jag börjar med att jobba ut den med en pensel. Det brukar jag tendera att gilla. Jättefin varm bronzer. Det är verkligen en bronzer, inte en kontor eller skulpteringsprodukt. Wow. När jag har fått ut den lite grann så kör jag över med svampen. Och då kör jag också med rumpan där jag har haft produkt innan. Det hjälper liksom till att blända. Den här bländas så fint. Varför släpper man bara en eller två färger, hörni? I want to let everybody have one. Mm. Åh! Oh, jävlar vad fin! It's not bad, honey. It's really good. Den bländar super, super fint. Jag skulle säga att den är ungefär mellanpigmenterad. Bländar sjukt fint in i den här lysterprodukten. Eller i basen menar jag. I really like it. Vi ska också slappa på lite. Vi ska prata mer om krämblushen sen. Men vi ska plocka på den här. Det här är ett krämblush. Den här finns i fler färger dock. Men jag beställde bara en för att jag har så otroligt mycket smink, hörni. Jag kan inte börja köpa alla färger av allting också. Då är det kört. Det här är alltså Makeup Meccas Cheeky Blush. Och det här är i färgen Fruit Punch. Den är så fin. Låt oss måla. Oj, oj, oj. Här var vi pigmenterade. Jag har ju ännu inte så... Oh, ihop! Kolla de här ihop! Oh my god! Jag har ju inget puder på ansiktet än, så det är bara för mig att klappa på. Gud, kolla skillnad på sidorna. Den här var så fin. Så lätt att jobba med, men otroligt pigmenterad båda de här produkterna. Eller bronsen är mellanpigmenterad skulle jag säga, men kolla vad lätt den bländade. Men rouget, swoopily swoop, var mycket pigment. Alltså gud, min bas just nu ser ju ut som en dröm. Dröm, dröm, dröm. Okej, den här var så fin. Jag ska bara ge den en pigmenterad swatch. Så här är alltså färgen. Det är alltså Fruit Punch. Och ni kanske vill ha bronsfärgen mer swatchad också. Älskar den här bamiga texturen som de har. Det gör att de ofta, inte alltid, men ofta sitter väldigt fint på ansiktet under en ganska lång period. Inte för alltid såklart, men man måste också sätta med puder om det är så att man vill att det ska sitta hela dagen. Jag har ju det här Lightning Chocolat pudret som vi snart ska använda. Men båda de här grejerna är ju så fina. Kolla min vas. Holy smokes.
I really like it. Båda de här krämprodukterna. Jag tycker definitivt om ni ska beställa någonting från Makeup Mecca snart. Order this one. Det här är då Silky Touch Lightening Powder. Och den ser ut så här. Det är som ett bakat puder. Och jag läste på internet att det skulle vara som, nu klär jag på min näsa. Standard, du vet, det är hundhår eller något. Jag läste någonstans på internet i alla fall att det här skulle vara väldigt likt Hourglass. Och det älskar jag. Jag tar en sån här pensel som är, den här är från Kaja, den är väldigt så här mjuk, oj vilket pigmenterat puder. Och väldigt flygigt så här. Men det är liksom en väldigt lätt pensel, den är inte så hårt packad, ingenting. Brända allt ut under ögonen först. Så att det inte sätter sig i fina linjer. Ooh. Det är lite åt det gula hållet, själva färgen på pudret. Det är, verkar vara translucent, men jag ser att det blir en lite gulare ton. Det ser bra ut. Jag har verkligen gillat den här penseln, det är för övrigt Kaja F08. Jag har några andra märken i samma typ av pensel. Men den här typen av pensel har jag verkligen tyckt om. Jag kommer inte sätta min hud så jättemycket. För att jag gillar verkligen den här fräscha, pigga lysten som jag har med det här pudret, hörni. Aff, inte alls dumt alltså. Shit, jag ska zooma in ner på huden så ni får se lite grann. Kolla lysten i huden, hörni. Som ni ser är det ju relativt lågtäckt liksom, men ändå flawless. Oj, vad fint. Jag älskar det, ärligt talat. Fy fan vad fint. Sjukt lovande dag, hörni. Äntligen ska man få känna sig lite fin igen efter Kaja-fiaskot. Ni som har sett de senaste videorna på min kanal, you guys know. Nu kommer jag bara sota lite av de här bruna skuggorna som jag använde här under ögat, eller över ögat, precis under ögat. Alltså jag har ingen highlighter på mig, men ärligt talat, min hud är så löjligt fin att jag tror att jag skippar highlighter helt. Det är så, den är så himla fräsch och lystrig, så jag struntar i det. Jag köpte två såna här för att jag tror verkligen att jag kommer tycka om det här. Det här är alltså Makeup Meccas nya, vad ska man säga, inte färgade läppbalsam, för det säger de inte, men typ så här sheer lipsticks. Alltså de är för det första så himla snygga. De heter bara sheer lipstick, och det är alltså inte mega pigmenterat, de ska inte heller vara matta, utan det ska vara någon härlig historia. Jag har köpt i två färger, jag köpte Newbie och Sensual. Jag tyckte det var jättesvårt att välja färg, precis som alltid. Varför måste du ha dubbelsilat? Ska vi se här. Okej. Det här är alltså färgen Sensual. Så jävla fin, superglossy. Super älskar allt. Det här är precis den typen av läppstift som jag gillar. Och det här är Newbie då. Jag tror att jag börjar med Newbie. Jag har ett skär, så, eller ett jack mitt i läppen, för mina läppar sprack i senaste dagarna för att jag har varit så himla torr. Jag är så täppt i näsan på grund av pollen. Och då andas jag ju genom munnen på nätterna. Så torr om läpparna. Yes. Alltså glider så fint på läpparna. Lägg av! Okej, de här läppstiften kan bli en ny favorit. De känns så bra. Oh my god. Jag blottar av lite grann. Jag ska bara testa. Jag klädde väl av här på mig. Jag vill bara testa hur det är med att blanda. Om jag lägger lite ljusare liksom. Och lite rosigare. Girl, boy, alla andra. I live for this. Jag lever för det här. Jag släpper ut mitt hår lite grann och sen pratar vi. Men snälla, min bas, hörni, den ser ju sjuk ut i huvudet alltså. Älskar den här. Okej, jag måste medge att jag älskar allting. Jag älskar ögonskuggspaletten, super fin. Älskar man den här typen av neutrala färger så kommer man att älska formulan. Jag tycker jättemycket om de två krämprodukterna som jag testade. Alltså jag älskar ju redan highlighten, eller vad heter det, concealern och foundationen. Men de här nya två krämprodukter, de är bäst i den här videon. Mina kinder och min hud, alltså. Förstår ni att jag älskar liksom highlighter mer än livet själv, och jag behöver inte ens ha någon idag. I'm obsessed. Jag gillade verkligen pudret. Ska vi ens snacka om brow glueet eller? Det här är så bra. Men Makeup Mecca fortsätter att överraska, tycker jag. Och det är så himla roligt, för det är ett så himla bra märke.
Så jag tycker verkligen att ni ska kika in det. Jag har tyvärr inga reklamlänkar till Makeup Mecca, så ni får handla på eget behåg. Tack för att ni kikade på dagens video. Ställ jättegärna en liten fråga eller en liten kommentar här nere. Så hörs vi igen snart. Hejdå!